Nej, nu kör vi sista kapitlet i den här föreläsningen. Och då är den sista farmakologiska manipulationen av det här systemet som vi använder. Och det är nämligen lokal anestesimedel. Lokal anestesimedel. Lokal anest, skriver jag, lokal anestesimedel. Kan ni säga något lokal anestesimedel? Lidocain. Lidocain, vad var det med? Lidocain. Adrenalin. Sylocain. Sylocain är försäljningsnamnet för lidocain. Jag skriver bara ett X bakom för att få inte plats med mer. Adrenalin används ibland, det återkommer vi till. Carbocain. Carbocain, bra. Carbocain. Carbocain, och så tar jag upp det sista som har försäljningsnamnet Marcain. De här skiljer sig inte så mycket åt vad det kommer ha med själva mekanismen. Men de skiljer sig åt det vad det kommer till durationen. Är det någon som vet hur de verkar på nervcellen? Blockerar väl natriumkanaler? De blockerar natriumkanaler. Absolut. Och det är just de natriumkanalerna som vi har här. Lokala anestesimedel går alltså in och blockerar de här natriumkanalerna. Som alltså är aktiva när nervcellen depolariseras och aktionspotentialen bildas. De alltså går in intracellulärt och blockerar natriumkanalerna. Lidocain har en duration på ungefär en timme. Carbocain har en duration på ungefär 2 timmar. Och Marcain har en duration på ungefär 4 timmar. Den här durationen kan man faktiskt fördubbla. Så att lidocain får 2 timmars duration. Hur gör man det? Man tillsätter adrenalin. Så man sprutar in adrenalin samtidigt med lokala anestesimedlet. Varför förlängs durationen då? Man minskar blodflödet till området. Man minskar blodflödet till området, vilket gör att läkemedlet transporteras bort långsammare från området. Stannar alltså kvar längre och vi får en längre duration. Lidocain blir alltså 2 timmar, carbocain blir 4 timmar och mest fantastiska av allt, Marcain får en duration på 8 timmar. Om ingreppet tar en timme, vilket ofta operationer i lokal anestesi gör, vad är det för någon vits att då ha en duration på 8 timmar? Smärtstillning. Smärtstillning postoperativt. Bra, en alldeles utmärkt smärtstillning postoperativt. Blockad av de här natriumkanalerna gör alltså att vi inte kan få någon depolarisation. Vi kan alltså inte få någon aktionspotential. Om ni tänker er en lång nerv, så räcker det faktiskt att man har lokal anestesimedel på ett enda ställe på nerven. Säg att vi har det här, den här klumpen här i hjärnan, och här ute händer någonting som gör ont. Ja, smärtimpulserna utlöses här. De går längs nerven med fin aktionspotential. Men när den kommer till de blockerade natriumkanalerna kan alltså inte aktionspotentialen fortledas. Och hjärnan här borta märker inte av vad som händer här ute. Nervimpulsen tar alltså stopp. Man kan alltså blockera nerven var som helst längs vägen. Och det är det som vi kallar för nervblockader, helt enkelt. Man kan blockera själva känselkropparna ute genom att infiltrera lokalbedövningsmedlet. Säg att jag ska opereras i handen. Man kan naturligtvis infiltrera lokalbedövningsmedel i handen. Men man kan också spruta lokalbedövningsmedel upp i plexus brachialis, där nerverna går förbi. Ledningsanestesi.
kallar vi det för. Jag har en fråga. Ja. Funkar detta både sensoriskt och motoriskt? Ja, tyvärr får jag säga. Det fungerar både för nerver som går in i hjärnan och nerver som går ut ur hjärnan. Så att en klassiker, det är, jag har lite morbid humor på anestesi, men det är när man har, patienten ska opereras i handen och man har lagt sin ledningars anestesi. Vi gör nästan alltid med hjälp av ultraljud för att se var nerverna går och kärlen går så att vi inte skadar, och lägger bedövningsmedlet på rätt ställe. När vi har lagt bedövningen här så ber vi patienten, så ja, då kan du peka på din näsa, säger vi, och då brukar bara handen åka helt okoordinerat någon annanstans, om de ens kan röra handen. Vi har nämligen blockerat ut även de motoriska fibrerna. Var kan man mer ge lokalbedövningsmedel? Nu har jag sagt att man kan infiltrera det. Man kan ge det som ledningsanestesi. Vad kan man mer göra? Ge det i spinalkanalen. Man kan ge det i spinalkanalen som spinalanestesi. Och då bedövar man alla de nerverna som går i likvor då här nere. Det kan ni läsa mer om i böckerna. Mer? Man kan väl använda det som salva? Man kan använda det som salva, ja. Xylokainsalva, och ännu mer effektivt är ju ämlasalvan, den här som man kan använda i samband med mindre ingrepp på nålsättning till exempel. Ämlasalvan är väldigt fettlöslig så den penetrerar huden bra. Ett ställe till. Två ställen. Man kan ge det som gel i samband med katetersättning. Det får ni vara med om på urologiavsnittet. Det kan också användas när man har patienter som har smärtande sår i munnen. De får gurgla sig med xylokain. Bedöva då slemhinnan. Och man kan spruta det i epiduralrummet. Här bak i ryggen. Det är inte samma sak som spinalrummet. Spinal, eller det som man kallar för intratekala rummet, det är liksom innanför duran. Det kan man inte göra här uppe, för vad ligger innanför duran i torakalryggraden? Där ligger medulla spinalis, ja. Så att då riskerar man att ge skador på medulla spinalis. Det är man inte kul. Utan ska man spruta intratekalt, det vill säga under duran, så får man hålla sig nere lumbalt. Där man lägger då sin spinalanestesi. Vad är det man bedövar där nere? Vad kallas den, de strukturerna? Caudaekvina kanske. Caudaekvina. Som innerverar underlivet. Benen. Utmärkt anestesi vid operationer i de regionerna. Klassiskt är höftprotes. Där får ni assistera och stå och hålla benet samman med höftprotesoperationerna under ortopedavsnittet. Det är mycket aptamin 8. Spinalanestesi, man bedövar caudaekvina. Epiduralanestesi, då går man liksom lite ytligare. Och då kan man våga sig att spruta även högt här torakalt. Man kan till exempel använda det vid patienter som har väldigt svår angina. Då kan man gå in och bedöva högt torakalt. Och bedövar man de nervrötterna som går ut just till de dermatomen. Det kan användas också vid bältros, det kommer ni ihåg från infektionskursen. Alltså herpes zoster som kan göra väldigt ont. Kan man, och då bedömer man bara det segmentet där det gör ont. En lite trickiga, ni får se det sen. Man kan använda det som vid förlossningssmärtor också. Det får ni vara med om. Jag har en fråga på det. Ja. Är det EDA-pumpar som man kan lägga in epiduralt? Ja. Man kan lägga det spinalt också, men i regel lägger man det epiduralt. Just att man kan välja ungefär hur stor nivå, hur många dermatom man vill slå ut med sin epidural. Och då lägger man in en tunn slang där istället. Och så kopplar man det till en pump. Och där kan patienterna gå med flera dagar. Vad kan det vara för fördel att ha en sån pump? Att det är lättare att dosera kontinuerligt.
Ja, det är ju sant. Man kan göra det. Men vad är det för nytta med att ha det flera dagar? Minskad infektionsrisk. Nej, den är snarast ökad. Ni har ju slangen där. Nej, vi använder det framförallt för postoperativ smärtlindring. Patienterna har ju ont efter sin operation. Det kommer ni att se på 20-avdelningarna. Genom att kontinuerligt ge lite lokalbedövningsmedel epiduralt via en pump så kan man lindra smärtorna. Och då får vi en patient som kanske kan gå upp och gå, kan sitta upp, kan ta djupa andetag. Och vi slipper massa komplikationer som vi tyvärr väldigt ofta ser. De som ligger kvar i sängen får tromboser. De som inte kan andas ordentligt får pneumonier. Sista jag ville säga, det är det att lokalbedövningsmedlen måste alltså gå in intracellulärt. För det är den intracellulära delen av de här natriumkanalerna som de verkar på. Vilket innebär att de måste då längs vägen passera cellmembranet. Hur ska en substans vara uppbyggd för att rent molekylärt för att kunna passera de feta cellmembranen? Fettlösliga. De måste vara fettlösliga. Och tyvärr är det så att lokalbedövningsmedlen, och jag skriver LA här, de är baser. Och de som kommer ihåg sin gymnasiekemi vet att en bas definieras som en substans som har förmåga att binda en proton. Så att lokal anestesi, molekylen plus en proton blir då LAH plus, det vill säga lokal anestesi med molekylen blir laddad av att ta upp den här protonen. Vilken av de här två, lokal anestesi med proton eller lokal anestesi utan proton, passerar lättast över cellmembranet? Det är den oladdade, den utan proton. Det är ju så farmakokinetisk grundprincip. Laddade molekyler passerar cellmembranen dåligt. Det vill säga en sur miljö där vi har mycket protoner. Det är det som är definitionen på att det är en sur miljö, eller hur? Kommer vi få en större andel av den laddade formen lokalbedövningsmedel? Är ni med? Ja. Mm. Ja. De kommer alltså, ja, toppen. De kommer alltså ha svårt att passera cellmembranet och kan då inte ta sig fram till natriumkanalerna. Det vill säga i en sur miljö fungerar lokalbedövningsmedel dåligt. Så att om ni till exempel har en abscess någonstans som ni ska operera, då är det en dålig idé att försöka bedöva själv i abscessområdet. För där är i regel lågt pH, sur miljö. Bedövningsmedel kommer inte funka för det tas inte upp av nervcellerna. Då är det bättre att ge en ledningsanestesi till exempel. Är ni med på detta? Det här är lätt att skriva skrivningsfrågor på nämligen.